Det här är vi räknar med 40%, men vi fick lite mindre, men det här, vi klarar oss på det viset att vi har budgeterat rätt det här. Vi har uppskattat det här bilens helhetskostnaderna, så det var precis. Hur mycket är det då? Helheten är 195 000 euro. Mm. Alltså bilen och det här utrustningen har kostat 32 000 euro. Ja. Så det är att då vi börjar med det här så uppskattar vi bilen vad det kommer att kosta. Och det är nästan på 100 euro det här, så att det råkar bra på det viset. Ja, ja. Det är alltså så att det här går ur stadens budget nu då? Alltså det är staden Jakobstad som har det budget på det viset och som statsbidrag, men bilen ägs av Räddningsverket. Ja, ja. Så är det gärna nu avtal och så. Det ändrades alldeles just. Larsmo har avtal med staden Jakobstad. Och enligt det här avtalet så fördelas kostnaderna så att på driftskostnaderna så betalar vi 10% av de här totala utgifterna inom Räddningsverkets område. Och sen på investeringarna så betalar vi 12,6%. Och det betyder att vi årligen också deltar i kostnader för investeringar som man gör i Jakobstad inom Räddningsverket. Och vice versa, när man gör en satsning till Larsmo så betalar då Jakobstad merparten och Larsmo kommuns andel av det här är då också i det här fallet 12,6%. Men det är så då man har en gemensam pott så fördelas den alltid lika. Så att den här investeringen så den har inte då direkt belastat kommunens resultat med hela beloppet? Nej, framförallt så är det ju så att vi ska också vara glada för att vi har fått statsbidrag för den här satsningen. Det är ungefär i storleksordningen 40% av kostnaden som staten ger i bidrag. Och sen då på det här nettot så det fördelar då Jakobstad och Larsmo. Och Larsmo betalar då 12,6%. Kan du så här snabbt säga vad kostade en sån här investering totalt? Nå, om den här bilen har kostat 160 000 och Larsmos andel är 12,6 så får var och en då räkna ut vad det har kostat. Men det är klart att vi har fått en jättefin utrustning för om man tar och ser bara på den här enskilda satsningen för en ganska liten insats. Men då ska vi tänka att då betalar vi också i alla anskaffningar vi gör till Jakobstad. För att det är också en del av hela områdets beredskap att det finns utrustning också i Jakobstad, inte enbart till Larsmo. Och så kommer vi nu att placera den här bilen här i Larsmo just för den skull, eftersom vi har ju gammal data med Larsmo och det här är en överenskommelse på det viset. Egentligen var det meningen att den här bilen ska vara här redan i fjol, men vi fick inte statsbidrag. Strategiskt är det bra ställe på det viset att vi vet att och statistiken visar ju att trafiken har ökat här otroligt mycket. Att det är tack vare det som har hänt uppe i Kymmen. Så nu har vi hela den här sträckan ska vi se mellan Karleby och Jakobstad säkra på det viset att vi har utrustning både i Jakobstad och Karleby här i mitten, det är Larsmo. Så strategiskt har den stor betydelse vad gäller det här trafikolyckor och så bort. Så det här är helt modernaste bilen som finns. Det här har varit en demo. Det här är annars en demobil. Så vi har sparat lite också pengar där på det viset att vi räknar att det här det var kört någonting på 1000 kilometer, så den är ju som ny bil, men vi hittade här på mässan i Tammerfors, eller pojka hittade där. Så det här, och vi tyckte att det passar för Jakobstad och Larsmos. Det är bra på det, så det där. Det här är mer en räddningsbil än en släckningsbil. No, det här är både och, kan man säga. Det här är en släckningsbil också. Men då har vi utrustat det här på det viset att vi har
hydraulgrejerna och utrustningen som lämpar bra sätt i det här räddningen också. Så man kan säga att det är en släcknings- och räddningsbil. Mm. Och det är det som behövs här i Lasmo speciellt eftersom det är trafiken som är kanske största hotbilden här i Lasmo. Vi vet ju att trafiken har ju ökat. Plus att vi har lite utrustade också för vattenrättning. Det finns nog... Jag tänkte just säga att kärgården är också. Kärgården är med där också på det viset att han är för vattenräddningsutrustning. No, det finns där, det finns olika flottar, det finns en flotta där uppe på tak som för uträttning. Ja. Uträttning och så är det ju tänkt förstås att om man behöver vattendykare så får man hjälp från Jakobstad ganska snabbt. Har vi torrdäckar som vi kan ha på oss. Många gånger rycker ni till Lasmo? I fjol hade vi 80 alarm, varav 40 var första delvård och 40 var då på brandsidan. God kapten, kommundirektör till Lasmo. Vad betyder en sån här investering i en brandbil för Lasmo idag? No, för det första, om vi tänker på servicen, vilket är det främsta varför vi har fått brandbilen, så betyder det att Larsboarna får bättre service. Brandmännen kommer snabbare fram och vi kan ha en säkrare beredskap. Berätta lite om den utrustning som ni har i bilen och vilka typ av tillbud som ni har beredskap att hantera. No, trafiken som är livlig i Larsmo så har vi ju en hydraulverktyg. Och för kärgården har vi ytlivräddningsutrustning. Och ni har naturligtvis också säkerligen utrustning för att hantera olika typer av bränder som eventuellt kan inträffa i kommunen och i dess närregion. No, i stort sett har vi förnyat hela utrustningen med så kallade för bränder. Ja, no, en kanske svår fråga. Men att det där, vad innebär det här för Lasmoborna idag att vi har fått en ny brandbil till kommunen? No, vi tänker nu först att de får en ny brandbil till kåren så höjer ju motivationen otroligt. Och i och med att motivationen höjs så får vi ju flera, ska vi säga, de här pojkarna kommer med på övningar. Vi stärker ju beredskapen på det sättet. Och beredskapen höjs. Och på det viset så är jag tryggare att bo i Lasmo.